Välkomna ner till Hägernes IP och matchen mellan Viggan och Viksjö. Matchen idag är flyttad från gräsplanen ner till konstgräsplanen. Jocke, seger senast mot Storskogen. Viksjö idag på konstgräs. Hur kommer det att gå? Det blir lite annorlunda idag när vi funderar på konstgräs. Men nu har vaktmästaren bestämt att vi ska köra där nere, så vi bara rätta sig efter det. Det kommer bli lite mer hasardartat nu eftersom ingen av lagen har tränat på nämnvärt. Kommer det bli några förändringar i truppen som senast? Jens har en liten skada, så han står över idag. Sergio är avstängd. Och Daniel Bris är iväg på semester. In kommer det istället Jonte Lombard. Som tar Sergios mittfältsposition. Och sen har vi Jocke Tunström tillbaka. Som också var iväg sist. Det är väl de stora förändringarna. Och vem ersätter Jimmy? Eller Jens? Det är Jimmy och Henrik Sackos. Så blir det. Ja, så blir det då. Bra Jocke. Tack så mycket. Då får du gå till grabbarna. Tack. Då står jag här med Leif Kraft, tränare i Viksjö. Hur ser du på Viksjös säsong hittills? Ni är inblandade i bottenstriden som det ser ut just nu. Ja, det var väl inte vad vi hade räknat med efter förra säsongen så att säga. När vi gjorde en riktigt bra höst. Vi var till kallade för höstens lag där och hade väl förhoppning att vi skulle vara med och kriga i toppen i år. Men ja, vi varit helt enkelt sönderköpta här igen under vintern. Så att vi tappade 7 alla spelare. Okay. Som värvade snabbt. I våras så blev det ju hela 4-0 till Viggan på Viksjövallen. Vad ska ni göra idag för att förhindra att sådana siffror uppstår igen? Vi tyckte väl 4-0 speglade inte matchbilden, utan vi var väl bra mycket nära än så. Vi gjorde bara Viggan ganska 100% i sina avslut och vi brände väl de vi borde ha satt kanske. Så vi hoppas på en match. Ja, då får vi önska ett litet lycka till. Tack så. Tack. Tack.
Efter cirka en kvart kommer man närmare när Sacco spelar ut till Jimmy Everum. Annars såg det mest ut så här när Viggan låg i anfall. Den första halvleken slutar 0-0, men Viksjö har den klart vassaste målchansen. Här skjuter David Kjellman ett skott högt över. Robin Nordblad och Viksjö testar Kajan i mål som kan rädda med vissa besvär. Här ser vi Jimmy chippa fram bollen till Sacco men avslutar det alldeles för tamt. Mot slutet av halvleken testar nummer 2 Emil Eriksson stängslets kvalitet. Det var en schysst match med några få undantag och det delades endast ut ett gult kort, dock inte här. I den andra halvleken skulle målen falla och inledningsvis fortsatte Viggen att mata enkla bollar på utmärkt målvakten i Viksjö, nummer 1 Balamusa Bayaha. Viksjös chanser i den andra halvleken var lätträknade, men desto farligare. Efter cirka 10 minuters spel i den andra halvleken kommer Viggans bästa målchans och det är återigen Jimmy som är framme. Men Balamusa Bayaha gör en kanonräddning. Viggan skapar många chanser i den andra halvleken utan att bli riktigt farlig. Vårsäsongens kille i Viggan, Göran Dahlberg, bränner efter en kvart det här jätteläget. Gör man inte mål på sina chanser så gör oftast motståndarna mål på sina chanser. Och i den 66:e minuten gör nummer 16 Musa Sanai 1-0 till Viksjö. Och skottet går också mellan benen på Tom Gyldorf. Viggan-spelarna ville ha målet till offside, något som vi tyvärr inte fångade på film. Viksjö är nu inne i en bra period. Och här får ni se Tom Gyldorf spela rollen som räddande ängel då han nicktouchar bollen i ribban. Viksjös bästa spelare var nummer 16 Musa Sanai som snurrade friskt med Viggan försvaret. I den 73:e minuten kom kvitteringen och det är Jonas Pasty som skjuter en frispark elegant i mål. Här berättar han också själv om målet. Ja, frispark. Ganska nära. Så ett keeper ställer upp ett ganska bred mur, ställer sig i ena hörnet själv. Så tjuvade han för mycket bakom muren så la jag i samma hörn som han stod i. Ganska enkelt. Efter målet fortsätter Viggan att skapa chanser men har förtvivlat svårt att få några riktiga peta avslut. I den 79:e minuten faller så segermålet efter en dubbelhörna och det är nummer 5 Ulle Forsén som nickar in 2-1 som också blir slutresultatet. Tänka på vad han säger i sina intervjuer. Jag får önska ett litet lycka till. Tack så mycket. Tack.